I ett inslag gjort av SVT vill de förklara bakgrunden till Israel-Palestina-konflikten. Efter andra världskriget fick idén om en judisk stat starkt stöd i väst. Det nybildade FN föreslog att det tidigare brittiska mandatet Palestina skulle delas upp mellan judar och palestinier. Men den palestinska majoriteten där sa nej. Genom att utelämna båda folkens historia, judarnas 2000-åriga strävan för att få återvända till sitt land och palestiniernas samarbete med Hitler under förintelsen, missar du som tittare en viktig del av bakgrunden. Innan FN hann behandla frågan utropade staten Israel den 14 maj 1948. Här utelämnas helt att Israels självständighet knyts till resolution 181 som FN beslutade om den 29 november 1947, vilket är före Israels självständighetsförklaring den 14 maj 1948. Du som tittar får därför intrycket att judarna stulit landet eftersom SVT inte berättar att FN skapade Israel med 2/3 majoritet i generalförsamlingen. Det sker bara 25 sekunder in i klippet och den publicerades redan den 9 oktober. Bara 2 dagar efter massakrarna.